Tjena tittare och välkomna till avsnitt 6 med Raff, med Mitras. Och vi hoppar direkt in i nästa instans. Och det blir Diomol här. Ena sidan. Du lät inte jätteglad. Nej, men den här delen är ganska okej. Okay. Jag gillar inte den som man aldrig kan plocka upp gesten på. Jaha, ja, den som man måste springa typ fram och tillbaks och tillbaks och fram i slutet. Ja, precis. Ja. Ja, den här är faktiskt ganska decent. Ja, för den har många quester också. 5 tror jag. Ja, det kanske den har. Ja, det är ju flera här framme. Och sen hoppa. Måste man ju sätta igång den här... jag sticker och gör det. Den lilla impen. Ja. Game, are you crazy? Hoppas att healen är lika vettig som den förra. Ja, faktiskt riktigt nice. Men gud vad rotad man blev. Ja, men jag kommer nu och alla är beägda. Nice. Åh, jag glömde att ta upp en quest. Ja. Ifrån den här... ja, han har 3 stycken. Trädet. Så... så, och sådär. Oh fuck, jag råkar nida. Ah! Fan vad manlig man känner sig och går runt och slår på växter. Det är jävligt coolt, tycker jag i alla fall. Vet inte riktigt vad du tycker, men jag tycker det är coolt i alla fall. Ja, det är riktigt manligt. Ja. Det är bara tuffa blink som vill göra det. Ska jag börja med att introducera dig som tuffa blink inför varje avsnitt istället för Mitras? Ja. Tjena, Vov på svenska, eller inte Vov på svenska, men Raf med tuffa blink. Inte drygt att halva uttala alls. Halva videon tar presentationen. Ja. Folk har ingen aning om vad vi håller på med. Så det är ingenting vi ska låta här, va? Nej, det var inte. Jag hoppas inte det. Och ding! Jag dingar 39. Grats. Nice, nice. Har du sett den här lilla impen eller har vi missat? Ja, jag vet inte. Måste man snacka med han hela tiden? Ja. Jaha, ja, men spring tillbaks och böga dig med han då. Så... Jag tror det i alla fall. Alltså, de ska, antingen så ska de rota eller så ska de hålla på och freeza. Fan, kan de bestämma sig? Nej, men jag ser han ingenstans. Han kanske har sprungit vidare. Kanske han har gjort. Eller så står han under det stora trädet. Den här skulle hålla på och rota. Och hans water elemental håller på att fighta sig. Jag dödade den. Ja. Water elemental dog. Drog på med ett ganska stort pack här borta. Eller nu finns jättemånga kvar. Men gud vad de ska stunna och rota och allting. Sådär, äntligen dog de. Yay. Den här instansen är väl relativt stor, va? Ja. Nästan alla där ju måninstanser är ganska stora. Åh, nu håller på där. Men nu är jag här så nu dog allt. Nice. Ja, du ligger ju sist på DPSen så det är ju chill liksom. Det här var ju första slaget. Eller ja, du kanske menar att... Här står han. Du kanske menar att vi dör. Alltihop liksom. Ja. Ja, men ja. Ja, här står vi. Du, puss i linje eller vad 17 heter. Go, go. Vi tar dem här också. Sådär. Ja, men det är bra att vi dödar dem först. Jag hinner ju inte göra en enda attack.
Det är nu man ska rakt fram först, va? Ja. Och sen ska man tillbaks till den där tjejen. Mm. Yes. Kan ta buffa oss med Kings. Vad gör Kings? Det är väl procent? Ja, 5% i alla stats. Nice. Mm. Stund. Jag tycker om att vara Tauren för att när man kör tank, för att det är soft att ha den här stunden. Ja. Man typ såhär, okej, jag håller på att ta mycket damage. Då bara stund. Så slutar man att ta damage i några sekunder i alla fall. Oj. Ja, så. Den som har frågat mig flera gånger vad en vän då är för någonting. Jag tror jag ska ta och svara nu. Vad en vän då är? Ja. En person som säljer saker. Typ en affär. Det är väl bra förklaring. Vad en vän då är för någonting. Affärsbiträde. Ja, nästan. En som håller en loppis kan man säga. Pardon, nästan. Men det är väl inte en affärsbiträde? Affärsbiträde är sådana typ som står i kassorna och så. Sådana som tar betalt för de sakerna man vill köpa. Exakt vad man vänder där. Nej, men de tillhandahåller ju inte sakerna. En affärsbiträde. Gör de inte? Nej, om du går till ICA. Har de allt i kassan då? Nej. Nej, men de har cigaretter, tuggummin, kondomer. Ja, okej, okay, ja, indirekt så är det en kassa eller. Men då skulle jag mer säga en loppis borde ju vara en som har ett bord, ja, på en eller loppis. Ja, marknad alltså, ja. Det skulle jag faktiskt godkänna. Ja. Nu frågar han vart man hittar såna. Typ överallt. Hovra med musen. Där ser en typ kappsäck. Eller ett... vad heter de då? Inte alltså gångjärn utan... Alla som säljer saker. Alltså alla som säljer saker som inte är spelare. Är ju vendors i princip. Jag kommer ihåg att låta. Vi ska låta den här jävla snubben. Ja. Ska vi bara hoppa ut här? Jag är ett steg före dig. YOLO! Och lämnade mig. Och nu ska vi tillbaks, yes. Fast Gundulf är lite efter. Ilen. Gundulf. Ja, Gundulf. Fint namn han hade. Ja. Ja, ja. Han kommer. Nästan lika fint som mitt. Jag tror han också har stavat fel. Jag tror han tänkte heter Gandalf. Jag skulle vilja ha en stamina buff utan. Om han kan buffa. Om jag skriver i instans kanske. Ja. Sådär. De där behöver vi inte. Vi ska vara rakt fram, va? Ja. Mm, jag är lite hungrig, ja. Vill du gå in på en pizza? Nej, inte just nu. Nej. Här erbjuder jag liksom pizza. Yay, han buffade stam. Vad kan jag mer bli buffad med spell power? Oh, jävlar vad den här gjorde ont. Ja. Hoppas att ni kan döda dem. Ja, det borde ni. Det var ganska lågt HP allihopa. Och så är den det här ju healen har ändå varit ganska vettig. Han vet nog vad han håller på med. Kolla, jag bara äger allt och alla.
Nice. De andra, flyger liksom. Swag. Ja. YOLO. Hashtag YOLO swag. Jag gillar att healern använder liksom mass resurrect. Jaha, ja, men den är snabbare än vanlig res. Jo, men har vi bråttom eller? Ja, jag fan sjukt jävla bråttom. Vet du hur bråttom jag har eller? Tänk dig om du har så fort. Tänk dig att du har jättebråttom. Mm. Tänk på det nu. Ja. Så bråttom har jag. Alltså det är sjukt bråttom. Hallå, jag har aggro. Ja, men gud vad du ska ha aggro. Kom hit. Men jag är slowad. Men du får väl springa. Ja, men alla andra är här. Nej. Jo. Nej, Magen också är uppe. Ja, inte Magens pet. Vi har två Magen. Och nu hoppar du ner. Nu ska vi vara där uppe. Ja, men såg du inte? Jag hoppade ner och stompade han i huvudet när jag kom ner liksom. Det är det jag har. Det är det min warstomp är. Det är att jag stompar dem i huvudet. Ja. Det visste jag faktiskt inte. Nej, okej. Ja, det är en ny spel. Warstomp okay. In head heter den. Kan endast göras om man är på högre ställe än vad mobben är på. Ja, ny spel. Ja. Kom ihåg att lota. Jag är lite mållös faktiskt. Mm. Att det finns en sån spel. Ja, det är ganska svårt att använda i PvP i typ arena. För man måste ju stå ovanför. Mm. Dock på vissa arenor då finns det ju faktiskt, då kan man faktiskt stå högre än vad liksom motståndarna, och då kan man använda den. Fast de gör hela tiden 100,000 miljarder i damage. Gör. Nice. Mm, det är ganska mycket. Ska jag dra på mig alltihopa? Nej. Om du inte vill wipa så. Snälla, vad kul det var. Du kan gärna få AOE jättemycket. Och ja, men jag kan bara AOE 4 pers. Åt gången. När får du Fan of Nice förresten? Den borde jag ju få ganska snart. Är inte ganska hög level? Jo, men jag är ganska hög level. Men sant. Inte så hög level. Jag får den på 66. Okej. Okay. Mitten in på Outlands alltså. Ja. Vad har jag nu förresten? Jag har ju levlat några gånger sen jag tittade sist. Exposed armor, den kan vara bra att ha. Japp. Vad har jag mer? Ja, man levlar ju så snabbt nu så man måste ju stanna upp lite då och då. Ja, den är kul. Kolla vad 17 man har för någonting. Ja. Där var bossen. Ja, det var det. Jag får inte speciellt mycket blind. Den är också kul att ha. Ja. Men det är mest för PvP tycker jag. Ja, i PvP är den inte jätteanvändbar. Om man inte kör något typ så här supersvårt där man måste blinda. Glöm inte loota. Blinda. Var loot var den här? Bossen. Eller tog jag upp det tror jag. Vet inte. Vilka hade du kompletare? Ja, men alltså vi kan ju hålla på och du, No Bacon har den. Okej, okay, nice. Nice. Men jag har inte fått picka ett enda lock. Nej, det är inte okej. Okay. Nej. Inte jag fått sappa någon heller. Och just det, jag kan ju silence också. Yes, AOE silence. AOE silence? Ja, men för jag är blood elf. Aha, ja, det är sant. Sen kan du ju kicka också. Ja. Har du ännu en till silence? Då kan jag göra den här också. Vad är de här Warpwood podsen för någonting? Va? Den här saken i marken. Man kan klicka aha, på. Jaha, de kan droppa typ så här lite pengar. Jaha, okej. Okay. Jag kan göra den oh här. My god, kolla. Jag fick en thorning seed. Oh yeah.
Jag drar till nästa rum. Turn. Örn. Kommer vi ut i det här jättestora rummet nu? Vi kommer upp hit. Nice. Mage håller på att skriva i chatten här tiden att han glömmer av quest-itemet. Han gjorde det efter förra bossen. Då bara, fan, jag måste springa tillbaka och hämta quest-itemet. Och nu igen va? Fan, glömde bort det igen. Lite kul. Ja, nu kör vi bossen. Och så dinga också, 40. Nice. Trevligt lite. Nu kan jag börja använda plate. Det är nice. Plate. Jaha, just det. Det kan man ju inte göra innan level 40. Nej. Då använder man ju mail. Ja, men jag höll på att dö där. Jaha, ja, men jag, det var ju för att du inte slog på mig. Du kanske inte ens märkte av att jag låg på den här altaret här. Nej. Nu ska vi hoppa ner. Ja. Yes. Hopp. Och så ska vi tillbaka till vatten. Är ni inte hit bort? Jo, det är hit. Ja, precis. För nu ska vi ut. Yes. Eller ut och ut. Jo, det är ut. Ja, jag tror det. Eller jag vet faktiskt inte om det är ut. Vi får se då om vi kollar upp. Då har vi min Inba Silence. Nej, alltså jag var upptagen med att kolla på min Inba Damage. Faktiskt. Ja, jag ligger ju lite lågt. Svar ja. Dock brukar paladiner ligga på skithög damage på den här. Ja, och mage också. De här ligger lågt. Jämfört med när jag spelar mage. Okej. Så här, inte för att skryta, men... Nej, men alltså på den här så kommer jag ihåg att jag låg typ på 600. Oh, nu håller på där. Jag håller på där igen. No bacon och... Jag tror vi... Help. Hade han sak... fuck, han hade en på sig. Men shit. Bara inte magen drar på sig någonting mer så är det här nice. Ja. Har du vanish? Ja, jag har redan dragit den för jag tror att den nice. Dog. Bra. Då kan du masterresta sen. Ja. Om inte han drar nice. Dem till mig. Ja, men det är bara alltså spring ut. Attacking you. Oh, nej, de ser ju. Men varför stod du där för? Vad fan? Men jag tänkte inte... Jo, men den här kan jag ta. Ja, bra. Nice. Okej, spring inte ut så jävla långt nu. Du kan ju i princip stå där borta. Du står nu och resa. Hoppas du bara inte dör. Det skulle vara suga. Nej, men det gör jag inte. Ja, bra. Nice. Magen lever på något vis. Hur överlevde Magen? Inte en aning. Nej, inte jag heller. Buff. Thank you, I have aggro and get slow so I couldn't heal. Thank you, no problems. You mad bro, what the fuck? Dude no. Looks like it. Men du, kan han typ heala upp oss istället för att springa runt? Det där.
kan ta den där lilla saken också. Nu är jag vanish igen också. Eller nej, den där ska inte där. Så, nu håller jag på att ställa om mina spells igen. Och den ska vara typ vara där och den ska vara där. Sådär. Snackar du med den stora snubben eller? Någon gjorde det. Nice. Han springer väl före och typ rensar en massa va? Inte. Tror nej, det i alla fall. Ja. Han springer bara före. Det är en patrull här som kommer. Alltså jäklar vad de där träden är ont. Helt sjukt. Bankade ner mig från typ 100 till 30% på annan sekund. Nej, får inte heala. Åh, bra. Nice. Ta de här snubbarna också. Jag håller bara på att lägga på poison på mina... På det där sista packet innan... Innan bossen, tror. Jag tror det. Nice, nice. Ja, det är den där han slår upp, trädet. Den där dörren. Okej. Kul om man tryckte in sig i den här gången också. Bara, jag ska in här! Är det en massa skit här ute också? Nej, bara... Nej. Bara eller jo, behöver man ens ta dem? Vet inte. Ja, jo. De blev typ pullade automatiskt. Jaha. Ja, vi kan ta dem på vägen ner. Mm. Är det mer träd här? Nej. Jag gillar den här. Fan kom de här ifrån? Whiplash. Ja, men. De börjar evada för att någon har typ gått på dem. Ja. Nu. Då kommer vi få på oss dem sen. Nu. Ja, kommer. Vi kommer få på oss en jävla massa gubbar nu. För nu kommer nog antagligen fler. Ja, här kommer några. Så, jäklar många pack du har nu. Oj, oj. Var beredd med din vanish. Fattar vad tur att jag stod i typ packet innan gick jag igenom vad jag hade fått nytt. Jaha, okej. För leveln. Och så såg jag Vanish och la ut den. Ja, det är bra. Då var det Bows. Bows in the house nu. Eller men åtminstone, om du hade vänt lite hade jag kunnat gått invis. Jag kunde göra det ändå. Varför ska du gå invis här? För att ja, få en därför rope jag gör mer damage då. Ja. Blev han en varg? Han vart det. Nu var han inte varg längre. Nu blev han en någonting annat istället. Mm. Och nu, oj. Jäklar vad saker det kom. Och de dog. Yes, vår mage bara pom pom så dog de. Och så dingar vi också. Ja. Uh-huh. Nice, nice. Ska vi lämna in lite quest också? Ja, men först ska vi göra boken också. Använda boken, va? Eller har de fixat det? Man ska ta ett sånt här frö. Ja.
och sen använda den. Så. Och sen är det teleport ut och in eller? Jag tror det. Ja, och teleporterar ut. Skulle suga om vi, om det inte var så. Så då var allting i slutet istället. Mm. Ja, nu måste vi springa tillbaks. Ja, nice. Här är det. Mm. Så, 2 bars kvar bara. Eller 3. Nu fick jag 50 quest complete. Jaha, ja, den fick jag förut. Mm. Så, då var jag klar med questen. Oh, ja, jag med. Också klar. Då är vi klara med 6:e avsnittet nu. Det blev ett ganska långt. Så checka nästa... Level 42. Ja, det är 42. Mitten på level 42. Så checka nästa avsnitt, 7:e avsnittet. Så ses vi då. Peace out. No clip.